Studiosessioner för webben erbjuder en smidig upplevelse med realtidssamarbete om ritningar som du kan komma åt från webbläsaren på vilken internetansluten dator som helst genom Bluebeam Cloud. Studiosessioner för webben möjliggör snabbt och enkelt samarbete även med samarbetspartners som inte prenumererar på Bluebeam. Med studiosessioner för webben kan du inte skapa sessioner, lägga till ritningar eller hantera användare eller behörigheter. De uppgifterna utförs i Bluebeam Studio. Till att börja med måste du som administratör skapa och konfigurera studiosessionen i Bluebeam Review. När sessionen är konfigurerad får inbjudna användare ett e-postmeddelande med möjlighet att gå med via skrivbordsversionen av studiosessioner eller genom studiosessioner för webben. Om användaren väljer studiosessioner för webben blir hen dirigerad till Bluebeam Cloud, där hen blir ombedd att logga in. Samarbetspartners som saknar Bluebeam ID får möjlighet att skapa ett nytt Bluebeam-konto. I Bluebeam Cloud kan du komma åt alla sessioner som du har skapat eller blivit inbjuden till genom att gå till fliken Studiosessioner i den vänstra sidopanelen. Öppna en session genom att klicka på sessionens namn. Efter att ha gått in i sessionen kan medarbetarna komma åt standardverktygen för markering i Bluebeam Cloud plus eventuella övriga verktygssatser som de har lagt till i verktygslådan. Studiosessioner för webben fungerar i realtid så att deltagarna direkt kan se kommentarer och markeringar som andra har skapat sömlöst mellan Bluebeam Cloud och Bluebeam Review. Det ger ett smidigt samarbete oavsett vilken plattform som används för att komma åt sessionen. För att visa alla åtgärder som deltagarna har vidtagit kan du välja ikonen Kommentarer och Former. Här ser du kommentarer som har lämnats eller markeringar som har lagts till i ritningen. Välj en kommentar för att svara och ställa in en granskningsstatus. Alla kommentarer och markeringar som görs i studiosessioner för webben syns i markeringslistan i Bluebeam Review, där de också kan redigeras. På samma sätt är alla markeringar eller kommentarer som lämnats i Review synliga i Bluebeam Cloud.